Visst har det hänt att du har varit på krogen, fått syn på en grymt snygg tjej. Du har samlat mod och till slut går du fram till henne. Prata lite och ber om hennes nummer. Det har säkert hänt att du har fått ett nej. Vad har din reaktion blivit? Har du accepterat att det blev nej och gått tillbaka till baren? Eller har du slagit till kvinnan för att hon sa det nej? Du behöver inte svara, det är klart att du accepterade att det blev nej och lämnade kvinnan i fred. Men så blev inte reaktionen i Frankrike när en vit kvinna blev stoppad av ett gäng svarta män. De bad om hennes nummer och allt hon sade var nej. Och hon fortsatte att gå, hon kände sig med all säkerhet rädd. Men precis när hon var på väg förbi gänget så fick hon ett slag i ansiktet. Ett slag som fick huvudet att flyga bakåt. Hennes ben darrar, hon staplar sakta därifrån, men en annan ur gänget hinner i kapp henne och sparkar på hennes ben. De andra killarna skrattar och en gör honör åt kameran. Filmen från denna händelse spreds över internet och bloggaren Henrik Johansson fick en idé. Han mejlade samtliga av riksdagspartiernas ungdomsförbund. Jag citerar: "Jag skriver för att jag är så arg och ledsen. Jag såg just en film, riktig, där flera killar hoppar på en ensam tjej och sparkar henne. Hon hade inte gjort killarna någonting mer än att ha en annorlunda hudfärg. Tyvärr vet de flesta svenskar inte hur det är att leva som en minoritet, att se annorlunda ut och när som helst behöva försvara sig mot hat, förakt, våld. Det skär verkligen i hjärtat att se hur några bara kan slå på en ensam tjej, men det hemska är att det finns människor runt omkring som inte gör något alls. Jag skriver för att jag hoppas att ni ska länka och visa filmen. Det finns viktigare saker i valet som kommer än bara pengar och finanskris att prata om. Så länge det finns hat spelar det ingen roll om vi betalar 10 eller 40% i skatt." Slutcitat. Som ni märkte så berättade han aldrig hudfärgen på kvinnan, och eftersom filmen var från ett område i Frankrike där vita är i minoritet så kan man alltså säga att hon var i minoritet. Henrik skickade inte med filmen i första mejlet för att få en uppfattning om just hur de ställer sig till misshandeln. Alla ungdomsförbund utgår direkt ifrån att det är vita män som attackerar en svart kvinna. Därför blir de så pass upprörda som ni kommer att få höra. KDU och SSU var verkligen sugna på att visa denna film. Jag citerar, SSU skriver: "Jag länkar gärna om du kan skicka med länken för den försvann på vägen." KDU skriver: "Jag läste precis ditt mail och jag ska titta om det finns någon möjlighet att länka till filmen via vår hemsida och också våra kandidaters bloggar." Slutcitat. Och nu skickar Henrik iväg länken till filmen. Jag citerar, KDU skriver: "Jag hade inte uppfattat att det var så att det var en vit tjej som blev slagen av en mörkhyad kille. På något sätt så känner jag att jag skulle vilja visa även då en mörkhyad blir slagen. Man ska inte behöva göra det, men som vårt samhälle ser ut idag så känns det nästan som man måste visa även den andra sidan, annars är man rasist." SSU skriver: "Jag kommer inte att länka detta på vår hemsida. Vi delar inte din åsikt. Jag blir faktiskt förbannad när du relaterar detta till rasism. De vita är inte utsatta." Slutcitat. I Frankrike faller människor offer på grund av sitt ursprung. I Sverige faller svenskar offer på grund av sitt ursprung. Hun ble voldtatt av en man med pakistansk opprinnelse. Selv er hun etnisk norsk, akkurat som nesten alle kvinner som blir offre for overfallsvoldtekt. I dag la Oslo-politiet fram tall som viser at alle overfallsvoldtekter med kjent gjerningsmann i fjor ble begått av menn med ikke-vestlig bakgrunn. De vita er ikke utsatte. All non-white European people are allowed to call whites any name they want. And that's completely acceptable. Hur är du svensk här då? I Södertälje? Ja, alltså man får ju ta en del. Man får en lite skit för att man är svensk. Svenne är ju väldigt vanligt. Absolut. Svenne är vanligt? Ja. Nej, jag är så jävla svenne. Jävla svenne, ja, okej.
Det är helt okej för lärare och klassrummet och käfta jävla svennar. Det är lugnt. Säger lärare alltså? Nej, men alltså om någon i klassrummet säger det, då är det lugnt. Men säger vi och käfta jävla svartskalle, då får man... Det är värre att säga det. Ja, då är det helt plötsligt en annan grej. Det är helt annan nivå där. White people can be criticized, they can be called names, and they can be victims of heinous crimes. Det är en lag Apo! There's no hate crime bill that protects white people, only non-whites. White people are the only race that has no civil rights. Det är också så att det finns en utbredd rasism och negativa attityder gentemot majoritetsbefolkningen i Sverige, då, nämligen oss svenskar. Och vad avser då statsministern göra för att även svenskar ska vara skyddade mot kränkningar och hets som man utsätts för just på grund av att man är svensk? Att på det sättet hävda att det finns en grupp som skulle kunna definieras som svenskar, även om jag förstår att det är ett stort intresse i Sverigedemokraterna att ständigt återkomma till den formuleringen, visar sig väldigt ofta vara svårt att sedan definiera. Det är viktigt att alla etniska grupper har rättigheter och beskyttelse, men vita tränger inte det, för vi finns inte.